Ja, jag säger välkommen hit till demokratiminister Birgitta Ohlsson. Mm. Ett allvarligt demokratiproblem sägs det här i inslaget. Hur allvarligt är det? Ja, det är klart att varje individ som är förtroendevald i ett politiskt uppdrag av svenska folket och lämnar det på grund av hot om våld, så är det ju ett stort nederlag för det demokratiska statsskicket. Absolut. Var tredje riksdagsledamot utsätts för hot. Mm. Hur reagerar du på det? Nej, det är väldigt obehagligt och det är oacceptabelt när människor tar till våld eller hot eller trakasserier för att påverka en politiker i en viss riktning. Och här är jag väldigt rädd för att vi får en form av självcensur bland politiker. Att många undviker vissa politiska frågor. Man kanske tonar ner sitt budskap. Man kanske väljer helt andra vägar bara för att man inte vågar driva det man står för. Och problemet är ju inte att vi har för många som engagerar sig idag utan för få. Och där är det jätteviktigt att fler vågar, kan och vill engagera sig i politiken, för det är samhällets livsnerv. Men många säger ju i den här undersökningen just att den vanligaste konsekvensen av de här hoten är att man helt enkelt låter bli de politiska frågorna. Mm. Och det är ett stort misslyckande för demokratin när vi når dit. Och det är det som har varit väldigt viktigt. Det här är den första, kan man säga, heltäckande undersökning vi gör när det handlar om hot mot förtroendevalda då, som redan gett i uppdrag till Brå. Men vi måste följa upp med fler undersökningar för att det här är ett outforskat område på många sätt. Och vi ser att det är vissa grupper som blir mer utsatta. Det är unga förtroendevalda, det är sverigedemokrater, det är politiker med utländsk bakgrund, det är politiker som kommer högre upp i hierarkin som syns mycket, men också de som tar tuffa uppdrag kommunalt. Att leda en socialnämnd där många tuffa beslut kan vara en anledning till att man blir trakasserad. Har ni märkt att det är svårare att rekrytera politiker på grund av det här? Det kan vara en av många anledningar. Sen kan vi också, ska vi komma ihåg att det är ytterst få som lämnar ett politiskt uppdrag på grund av hot. Man ska inte överdriva heller, men man ska inte underskatta, för det här är allvarligt. Jag måste fråga innan vi går vidare. Har du själv blivit utsatt för hot? Ja, flera gånger. Jag kommer till aldrig min specifika situation. Men det är väldigt ledsamt. Jag tror många av oss som inte bara är politiker utan också småbarnsföräldrar som vill kunna leva ett vanligt liv. Och vi ska vara väldigt stolta över att Sverige är ju ett av världens mest öppna och demokratiska samhällen. Vi ser ministrar handla på Konsum. Vi ser riksdagsledamöter gå öppet med barnen till dagis. Vi har en väldigt, väldigt stark öppenhet och det ska vi värna om. Men det hände någonting efter mordet på Anna Lindh 2003. Och det har lett till att vi måste satsa mer på personsäkerhet för vissa politiker. Men är det vanligare med hot idag mot politiker? Det har nog aldrig funnits, men jag tror också. Jag känner ju själv att med tanke på sociala medier där människor kanske slänger ur sig hot på ett enklare sätt som kanske ibland är väldigt ogenomtänkt. Det tror jag kan trigga en del personer och det är nog ett tecken på ett tuffare klimat. Så jag kommer ihåg att Sveriges riksdag exempelvis var mycket mer öppen rent tillgänglighetsmässigt för 10 år sedan. Men det har blivit strängare och det är ju tack vare de här otäcka hoten. Men är det så att det bara blir en viss typ av människor idag som vill bli politiker som är hårdhudade och som klarar av det här? Nej, det får verkligen hoppas att det inte är så, för att det är väldigt viktigt också, inte minst att många unga känner förtroende att våga engagera sig tidigt för de frågor som man brinner för. Men det gäller att ta det här väldigt, väldigt med stort allvar och att vi också följer upp från mitt håll som demokratiminister och gör flera sådana kartläggningar. Det kommer vi komma tillbaka till. Och det farligt är också om vi får ett slags sluttande plan där när man börjar självcensurera sig steg för steg. Det här sker ju inte ofta över en natt eller efter ett hot. Men att många politiker känner att deras rörelsefrihet blir begränsad också tankemässigt. Och det är ett hot mot friheten. Men om nu det här är så allvarligt som du säger, vad har ni från regeringens sida då gjort för att förbättra det här läget? Om man handlar om personer som behöver ett extra skydd så har ju personskyddet på Säpo ökat till med fler personer om vi tittar på 10-årsspann. Men det är någonting jag tror man måste titta på mera. Och det handlar inte bara om vad regeringen kan göra utan det handlar också om att kommunen måste jobba bättre med säkerhetsansvariga. Politiska partier måste då ha det här på största allvar. Ibland kan brev som kommer in, e-post, enskilda telefonsamtal ses som isolerade öar. Men det kan vara något mycket större. Och här måste man tyvärr vara mycket, mycket mer vaksam. Men en effekt av det här, är det nya utredningar eller också konkreta förslag? Jag tycker man får se över vad gäller... Och i så fall vilka? Ja, definitivt måste vi se över om vi måste tillsätta mera medel vad gäller stöd och skydd till utsatta förtroendevalda. Men sen är det viktigt att vi har en diskussion överhuvudtaget. Det är också en rädsla bland många politiker att våga tala om det. Och det kanske vi måste göra mycket mera. Kvinnliga politiker utsätts för hot om sexuellt våld. Ganska vanligt. Internet, sociala medier speglar också en viss kultur som blir väldigt stark. Så att det är viktigt att också se att den här hatkulturen måste komma under lupp mer än tidigare. Men många politiker vet väl inte ens att det går att få stöd?
Nej, det är också ett problem att det finns en stor okunskap, och inte minst på lokal nivå. Och där måste kommuner och landsting också bli mycket bättre tillsammans med oss i regeringen att jobba mer med det. Och varför är det så många som inte polisanmäler det här? Ja, dels så ser vi den här normaliseringen, att många känner att det här är en del av uppdraget, och det är farligt. För det leder till passivisering också, vilket gör att man kanske inte ser tecken på hot som kan vara någonting större och mer allvarligt. Och det är tragiskt också. Och vi vill ju inte, som Lennart Gabrielsson sa, vi vill inte att det bara ska vara en viss av människor som går in, viss typ av människor som går in i politik. Och den ska vara öppen för alla som vill förändra världen. Och vad är nästa steg för dig nu när du har fått den här rapporten? Ja, för det första ska hela undersökningen presenteras av Brå imorgon, och då får vi ännu mer statistik. Och sen tänker jag komma tillbaka nästa år redan med en ny undersökning. Tack för att du kom hit, Birgitta Olsson.